Hallå, hallå allesammans! Vicky här, aka German Scientist, och jag tänkte prova på något nytt. Vicky spelar, det här är en serie där jag tänkte spela ett spel per video, alltså bara prova på det, prova spel jag inte kört tidigare, eller visa spel, lite grann som Nerdcubed Plays, ja precis. Ja, det påminner ju lite om speltips som jag hade tidigare, men där vill jag fokusera mer på mindre spel som folk kanske inte kört, och så var det. Det kändes lite konstigt format, men det här känns bättre. Vi provar på och ser hur det går. Och det här är FTL, ett rymdskepps fighter roguelike grej. Vi provar att hoppa in i ett nytt spel. Här har vi då skepp man kan välja. Det finns väldigt många olika skepp att välja mellan. Men vi väljer det första skeppet. Vi kör med det normala content som finns. Det finns ett expansion pack också som följer med gratis i spelet, vilket är trevligt. Men hur som helst så har vi med det här skeppet 3 stycken crewmedlemmar. Alla av dem är människor och man kan välja att döpa om dem, så vi kör Vicke. Vi kan köra Simon som Ice Leech Virus och Nico som Nicol Ace. Och det här skeppet har då börjar med sköldar, motorer, det gör väl alla skepp, annars är det svårt att komma någon vart. Syre, vapen, medbay, pilotsystem, sensors och dörrar. Sen har den en missil, eller granatkastare. Eller ja, kaster och kastare, men burst laser 2 också, vilket är trevligt. Så vi kör på det här, och så visar jag allt eftersom vi kör. Här har vi då skeppet och hur hela spelet ser ut i princip. Här uppe ser vi hull points, det är livet, med hur mycket skeppet håller. Här har vi scrap, vilket är pengarna som man köper saker med. Här ser vi drone parts som vill fokusera på att skicka ut drones. Missiler, 8 stycken, och bränsle, 16. Sen har vi skölderna här, jag har en aktiv just nu. Man kan ha upp till 4 stycken, och här under också en supersköld, eller så visar den bara hur lång tid det tar för dem att ladda upp och grejer. Under det har vi evade, 15% chans att evada varje skott som kommer på en om man har en pilot i systemet, och en kraft på pilot, eller motorn då. Sen kan man öka den, och för varje gång man ökar så får man 5 extra procent, vilket är bra. Men nu tar vi bort power på med Bane, lägger på vapnen, och så kör vi väl. Här har vi då en karta på varje sektor. Det här är ju en roguelike, och jag har inte spelat en roguelike tidigare, så jag är inte riktigt säker på vad det betyder. Men som jag har förstått det så är det att allt är slumpmässigt genererat, och det är väldigt svårt, och det är väl det. Ni får väl skratta åt mig i kommentarerna, men det är så jag har förstått det. De här punkterna är alltså olika varje gång man spelar spelet. Och vad som händer på alla punkter och platser är också slumpmässigt, så vi ska väl se, vi tar väl oss hit. Grejen är att man blir jagad av en rebellflotta här som man vill akta sig för, och de hoppar fram en ganska bra bit varje gång man själv hoppar, så att det gäller att akta sig för dem. Nu hoppar vi till en stjärna här som vi inte visste om, vilket är lite illa. Här har vi då ett skepp. Det här är en piratfighter som vi ska akta oss för. Den har missil och en burst laser, va? Den har typ samma som jag. Fast det där kanske är burst laser 1. Hur som helst så vill jag sikta min missil på deras sköldsystem. Missilen, den går igenom den här skölden, va? Så att den åker in och förstör själva systemet. Hade jag skjutit burst laser på den, då den skjuter 3 skott tror jag. Yes. Så att då träffar det första skottet skölden och tar ner den. Och sen kan de andra två åka in. Vilket inte är illa, men eftersom jag har en missil så vill jag hellre ge full skada med den. Och deras första skott missade, och den där kommer säkert träffa. Yes. Aj då. Min missil missade. Jag tror nästan jag ska skjuta min burst laser ändå och försöka skada deras. Yes, jag tog till och med ner deras vapensystem helt. Det är bra, så de kan inte få ut något tillskott där. Så länge det är sönder då. Det ser man ju då, det är rött. Och då har de crewmedlemmar inne här som vi inte ser än, för att vi har inte vårt system uppgraderat, vilket är lite dåligt. Nu har de inga sköldar.
Det är trevligt. Då kan vi skjuta på deras pilotsystem så kan de inte fly härifrån. Och nu är det en solar flare imminent. Alltså det kommer skickas ut en solar flare. Och det kommer bli varmt och börja brinna. Då kan man öppna dörrarna här för att suga in, eller suga ut, syre. Så att, ja, det blir svårt för elden att leva vidare, helt enkelt. Nu är det ingen syre i det rummet, så väntar vi på att all eld ska slockna. Kom igen. Ja, så börjar det brinna där precis. Så, nu slocknar allting. Här har vi då knappar som är väldigt effektiva. Man kan öppna och stänga alla dörrar samtidigt. Vilket är bra om man har en eld. Eller som nu har jag ingen syre i de här rummen. Och öppnar jag alla dörrar, då försvinner. När det är randigt sådär, då är det ingen syre. Då kan folk inte andas där. Men har man alla dörrar öppet så fylls syret på lite snabbare. Men det är ingen fara nu direkt. Jag tror jag ska flytta min... Jag tror jag flyttar Simon till sköldarna. För att bemanna ett system, nu hoppar vi innan vi börjar brinna igen. Men att bemanna systemen ger dem extra... Ja, de fungerar lite snabbare och bättre. Det finns ett stort asteroidbälte här. Vi ska se. Det kan finnas användbart material. Här får man ju då välja. Ska man riskera att utforskare, då kan man få massa scrap. Men man kan också ta skada. Eller båda och. Men ja, det är ju rätt tidigt. Jag tror jag tar den risken. Jag fick 6 bränsle. Ja. Det var ju bättre än ingenting, kan man ju i alla fall säga. Här har vi då, skölden är nu bemannad, vilket gör så att man laddar om skölden 10% snabbare varje gång den skjuts ner. Så det är bra då. Man får bättre dodge chance om man har en man, ett crew här också, men det känns bättre att ha skölden uppe, så att Simon får vara där för tillfället. Vi hoppar vidare och hoppas få något bra. Det är en populated sector, one merchant seems to be mass broadcasting a request for a mercenary ship to aid him, bla bla bla. Vi kan försöka. De var oroliga att ingen skulle svara, bla bla bla. De vill att jag ska ge någonting, eller det, bla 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 bla. De vill att jag ska ta drone parts hit. Ja, det kan jag väl göra. Får se, hur vill jag göra? Här har vi då rebellflottan. Här, vid den vita linjen, där är de nu. Och den här röda linjen visar vart de kommer vara nästa hopp. Så att om jag hoppar här, om jag hoppar hit, när jag sen hoppar dit, då kommer den här vita linjen vara där och den röda linjen kommer vara där. Lite komplicerat, men man förstås på det rätt lätt sen. Det finns en butik här som jag funderar på om jag ska till. Där kan man köpa vapen och allt möjligt. Trevligt. Men jag vill ju också hit. Och hit. Okej. Om man måste ju hinna, eller vill försöka få så många sådana här som möjligt innan man tar och hoppar vidare till nästa sektor. Så jag tror jag hoppar här, så kan vi hoppa runt på alla de där istället. Jag har så lite scrap så jag kan inte riktigt köpa något vettigt ändå. Det verkar finnas liv på en planet i närheten, så vi kan undersöka det. Och det är väldigt färgglada, sexbenta, hästliknande djur. Vi kan ju försöka kommunicera. Och jag fick en crew member och 10 scrap. Nice! Här har vi då de olika raserna. Det här är en NG som heter Ryan. Han lagar system mycket snabbare. Dubbelt så snabbt tror jag man kan kolla här. Ryan. Repair speed is doubled. Yes. Så att jag brukar vilja ha en sån på sköldarna eller vapnena. Och frågan är vilken... Man kan också se att de levelar upp på de systemen de använder. Men ingen av... Varken Simon eller Nico har levelat upp tillräckligt mycket för att egentligen vara så viktiga eller bra på det. Så Nico får sköta motorerna istället, så får han reparera vapnena snabbare om det behövs. Så där, nu tror jag att jag var dit. Så kan vi hoppa runt på alla de där punkterna innan rebellskeppet kommer. Här vill de hjälpa oss. Men jag vill inte spendera scrap på att ta bort rebellerna där längre bak. Så att jag fightar dem hellre. Och ser om jag får några scrap. Nu ska vi se. Det är rätt
intressant också hur det hela funkar, för man kan pausa och resuma då på space, så det går jättesnabbt så här. Och då kan man spela turn-based i princip, man väntar på att de skjuter och sen pausar man och ja, strategi spelar på något sätt. Men annars är det ju real time, så att de sköt där, vilket kommer att ta bort min sköld. Skölden har inte så stor betydelse, för det andra vapnet de har är en teleporterande bomb av något slag, som nu kommer att teleporteras in till mina dörrar, mitt dörrsystem. Och nu vill de fly. Då gäller det att siktas in på deras pilotsystem. Jag vill inte skjuta missil, för jag har bara 6 stycken. Jag tror att när jag hinner ladda innan de tar sig iväg. Uff. De såg där kanske, de hade jump imminent en stund, men som tur var hann jag ta bort deras jump. Vilket var bra. Dörrsystemet är sönder, så jag kan inte öppna dörren längre. Åh nej! De håller på att hoppa, så nu måste jag skjuta och hoppas att den här hinner iväg för innan de... Köper... Oh! Det var nära. Nu ska vi se vad vi får. 18 scrap, 2 missiler, så att ja, det ordnar sig. Ni två får gå och reparera de här. Hade dörrsystemet varit sönder och jag hade haft massa dörrar öppna och bränder. Det hade inte varit så bra. Eller intruders kan man också få. Folk kan hoppa över till ditt skepp och försöka döda den. Vilket inte är bra. Men det var väl det. Här finns det en till butik. Vi har 78 scrap. Jag tror det är bättre att spara på sig massa scrap och sen i nästa sektor ta en butik. Här har vi en slaver trader. Jag brukar alltid attackera dem. För att man kan få en crewmedlem ändå om man håller på att förstöra den. Så att köpa är bara slöseri med pengar. Om man inte är helt osäker och rädd att... Oj, nu har de en snubbe som teleporterar hit. Oj. Hinner du springa dit och uppgradera dörrarna innan han kommer in där? Det är frågan. Nope. Men dit hinner du springa. Nice. Så han försöker bryta sig in till sköldarna. Och syret kommer dra ut härifrån. Det blir bra. Då ska vi se. Nu kommer missilen förstöra våra sköldar, vilket inte alls var bra. Men de kommer inte ha några vapen, så det är lugnt en stund, säger vi. Okej, de har FTL delayed för de försöker laga grejer. Jag tror nästan han får springa dit till skölden. Jag siktar hit, för att då, annars hade han gått igenom det här rummet och tappat liv. Så han kan börja reparera den där. Och nu när han kommer in stänger vi dörrarna och går tillbaka med honom. Så kan vi nog ta hand om honom. Nu ska vi se. Missil på deras motor. Så kommer de inte kunna fly. Oh. Jag kan få en Mantis som heter Yeoz. Det kör jag på, för då slipper de fighta honom. Och jag får en till crewmedlem, vilket är jättebehändligt. Då kan jag ha en snubbe som fokuserar på det här, vilket är bra. Fast jag ska ha Mantis. De fightar mycket bättre. De ger 1,5% skada. Eller 1,5 gånger skada. Och de går också snabbare, men de reparerar mycket långsammare. Så frågan är om jag vill ha han här för att försvara skölden. Och fightas. Nej, han får vara i dörrsystemet så länge. Så kör vi så där. Simon får vara kvar på skölden. Och som ni ser då är dörrarna uppgraderade, så att ingen kan komma in just nu. Så det är bra. Målet är då att förstöra det här rebellflottan och deras huvud mothership heter det väl. Här var det inget spännande på den sektorn, det var ju tråkigt. Men nu kan vi hoppa till questen, förhoppningsvis få lite saker. Sen dit. Och sen dit och dit kanske vi hinner innan de kommer ikapp. De ville alltså ha 2 drone parts. Jag använder ju ändå drone parts. De har en distress signal, men det är inget svar på mina hails. Jag kan docka och undersöka, jag gör det. Det är screams och grejer. One of your team starts a cuff and falls in the special onto the floor. Dragging back onto the ship and prepare for a fight. Oj, va? Han måste ha blivit någonting. Han blev
en fiende, min dörrsnubbe, det var ju jättedåligt. Åh nej. Vad hände med den här questen? Den skulle ju vara belönad. Den skulle ju vara bra, men nej, tydligen inte. Och nu kommer de förstöra. Åh nej. Alla in hit. Han får förstöra pilotsystemet. Jag måste fokusera nu på att döda de här. Han hade dödat vår pilot. Om jag hade låtit honom vara det, för han är ju mer skada. Ska se, jag måste ge power till min medbay, för de här kommer behöva gå vidare snart. Vem är det som har lite skada? Eller lite liv där? Det är Simon och Ryan till att börja med. Och jäklar. Där. Och du får gå ut för tillfället en stund. Okej. De får förstöra mina sköldar. Jag har ju inget annat skepp att fighta för tillfället. Så det ordnar sig. Men det är inte bra. För när de förstör det så tappar jag också hull damage. Eller tar hull damage. Ja, de får ju fightas med dem i medbayen. För de healar ju. Så de där tre kommer dö. Så länge de inte... ja, gå vidare någon annanstans. Det här var illa, väldigt illa. Jag kommer inte få någonting för det heller, för att... ja, så är det bara. Taskigt. Men... kom igen. Var med en till sen kvar, tror jag. Och vad han kommer dö snabbt nu. Och sådär. Yay, det var inte alls kul. Ja, jag har alltså tappat en crewmember. Tagit massa hull damage. Jag är inte glad. Ah, ja, de får väl gå och laga lite saker här. Medans han healar upp. Vi lagar sensorerna. Och så den där. Vi ser. Kan han gå tillbaka dit? Och vem var det här då? Nico. Nico var där. Och så kan alla gå tillbaka. Så, ja. Det var ju lite spännande. Ska vi se om vi klarar det här. Vi hinner nog med två hopp till. Så vi kanske får något bra på den där distress-signalen i alla fall. Och få lite scrap. Men det där var ju jättetaskigt. Men ja, jag fick ju behålla de två drone parts jag fick i alla fall. Så det är väl så man får se på saken. Då ska vi se. Jag kan attackera det här skeppet. Det här är en AI. Så det finns inget crew här. Och de har inga sköldar heller. Det var ju bra. Då kan vi fokusera på att bara ta bort deras vapen. Jag tror inte ens jag vill... skjuta min missil här, för att jag har bara 5 stycken. Ja, de missar. Trevligt. De har inga vapen och nästa gång kommer de att dö. Nice. Så länge inte 2 skott missar, men det hoppas jag ju inte. Boom, boom. Yes. Alla 3 träffar. Och jag fick 13 scrap. Och de har uppgraderat min map med lite information. Men de har ju redan kommit hit, rebellerna, så att... jag har ingen nytta av det för tillfället. Distress signal. De har en liten rymdstation som är runt en planet. Och deras satellitdefenssystem har bla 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 bla. Jag kan ju försöka hjälpa dem. Laga det med min NG crew-medlem. Och få 28 scrap. Nice. Desto mer man spelar det här, desto mer lär man sig. För det finns ju bara ett liksom x antal sådana här olika saker som man hinner se alla. Och sen kollar man bara på alternativen och väljer ja eller nej. Och de blå alternativen är nästan alltid positiva. Så blir det med det. Men nu ska vi se här. Ny sektor. Jag kan få en ny crewmedlem för lite scrap. Alltså jag tappade ju en. Och 26 scrap för en stensnubbe. Det är inte illa alltså. Går man till en butik och köper dem annars kostar de ofta runt 40-50. Man kan ju få dem gratis också, men jag vill gärna ha en sån här. Så han får gå in dit till vårt dörrsystem. Och sten snubben då har ju mer liv. Ni kanske såg det tidigare när jag blev attackerad där, men hur som helst, han har 150 medan människor har 100. Så är det med det. Och här har vi då sektor, välj saken och då kan vi hoppa till en rebel controlled sektor eller en civil sektor. Och det var väldigt mycket civila sektorer här. Det här är också slumpmässigt då. Så att ja, det känns som att det är dumt att inte ta den här. För att jag tror att man får mer scrap oftast på de hostila fientliga sektorerna då. Problemet är bara att det finns 2 nebulas här.
Vilket, ja, det är ingen fara med dem direkt, det är bara att de irriterar mig. De gör så att man inte har någon sensor, alltså man ser inte vad som händer på sitt skepp och lite sådär, så det är illa. Jag har ju en massa scrap, så jag kan egentligen uppgradera mitt skepp lite grann. Två sådana här för att uppgradera mina sköldar. Det blir bra. Man behöver alltså två stycken power för att aktivera en sköld. Det är lite balansgrejer då. Men det känns bra, två sköldar, så har de nu två, bara två vapen, eller två skott. Då kan de inte skada mitt skepp, utan då kan de bara ta ner mina sköldar. Här har vi något skepp som inte vill fightas. Nej, men jag är lite elak. Jag vill ha scrap. Och ja, de har precis som jag sa, de har två enstaka skottvapen. Ah, de har en drone också. Så dronesnubben kommer skjuta på mitt skepp, ta ner skölden, så de kan göra en skada ibland. Men jag tror jag ska skjuta min Artemis på deras sånt där system så att de inte kan fly. Pilotsystem. Och ska vi se, den träffar skölden. Och alla, den här kan göra en skada på någonting, på min sköld, attans. Det var ju så typiskt att den skulle träffa skölden också. Då tar jag nog ner deras vapen här. Så. Då om den här bara hinner upp. Nu kan de inte göra någon skada, tror jag. För tillfället. Jag ska skjuta min missil på motorn också, bara för att försäkra mig om att de inte kommer laga båda två och hinna fly. Så nu kommer de inte att dö. För de måste få den skölden uppe. Men! Nästa skott. Så skiter jag i missilen, för de hinner nog inte laga båda två innan den här Firearm skjuter. Och det var... Jag hade rätt. Jag fick 40 scrap, tre bränsle och två missiler. Det tackar vi för. Det tackar vi verkligen för. Då ska vi se, vad är den bästa planen här då? Att hitta så många som möjligt, träffa så många platser som möjligt. Jag brukar också tänka på att försöka hoppa till ett ställe som ger mig så många nya val som möjligt. Så att man kan se nya saker och bestämma sig tidigt om man vill åka upp eller ner. Nu finns det så många punkter här och det är ganska brett mellan alla här. Så jag tror jag går hit, så får jag se vad den är. Då kan jag hoppa hit och då får jag fyra nya val. Så kanske jag kan gå där. Vi får se. Men hit blir det till att börja med. Om inte det var något intressant där, så hoppar jag upp. Nu har jag intruders on board, vilket inte var så kul. Men jag kan göra så här. De kan... Nej, det kan jag inte. Jag kan göra så, men det är inte rätt. Jag tänkte jag kan kväva dem. Alla de går in och fightas. Försöker skjuta på motorn. Problemet är där är bara att de kommer ta sönder motorn helt och hållet. Så då kommer jag inte hoppa ut härifrån. Så det är nog bättre att gå in och fightas med dem. De är tre stycken. Då är det lika bra att ta in tre. För att de dörrarna är ju stängda, så de här tre hinner ta lite skada på den här innan de kommer in. Så det jämnar ut sig när den här dör. Kommer han, Simon, kunna fightas mot de andra. Och då blir det inga problem. Jag vill hoppa. Men jag vill hoppa så sent som möjligt innan det börjar brinna här. Han håller på att dö. Gå till Medbay. Han håller på att dö. Gå till Medbay. Och... Aj. Det här känns inte så bra. Okej, men nu kan de nog kvävas. Så där. Och så hoppar jag. Oh, undrar om det börjar brinna någonstans nu. Eller inte. Det var en butik, vad bra. Då kan jag ta där butik sen upp. Hoppas att det inte är någonting här nu. Kom igen. Yes, kanske. Åh, jag kan sälja drone parts. Nice! Jag som ändå inte använder dem. 24 scrap, tackar. De märker att det inte kommer finnas någon syre där snart. Så de börjar fightas. Och jag har ingen power på min medbay, vad dåligt. De kommer förstöra mitt syre supply. Åh. Ska jag stänga dörrarna eller försöka dra ut syret därifrån också? Jag tror de kommer hinna förstöra syresupplyet innan det försvinner allt därifrån. Så de kan få... Nej, vi går och fightas mot dem. Hoppas de hinner dit innan de förstör det. Nope. Ah, ja.
Hur som helst. Ja, ah, men vad trevligt. Han hann inte in innan. Ja, ah, vad orättvist. Nice. Ah, ja. Han är hel. Han kan springa. Kom igen. Spring dit. Nej, just det. Det finns bara plats för två. Så, du kan springa och hila medan du går dit och lagar. Han hinner knappt dit innan det är klart. Så, du får hila. Och vem var det här då? Lilla Nico. Lilla Nico. Han får göra sig redo. Sen väntar vi på att Simon och Ryan är klar. Hel och ren. Innan han får gå till sina system. Sådär. Då ska vi se tillbaka med power där. Och så går vi hit. Ska vi se om det blir spännande här. Jag kan försöka få Chips Data Stores. Vilket kan göra att jag får uppdaterad information om kartan här. Men jag kan också få 14 scrap. Men jag tror jag hellre har information om kartan så jag kan välja liksom vart jag ska. Och om det inte funkar så kan jag få fighta skeppet istället. Som typ nu. Och då kanske jag får mer än 14 scrap ändå. Så jag hoppas på det. Och de kommer inte kunna göra något med mina sköldar här. För den här ger bara en skada så den kommer skjuta bort en sköld. Och den här kommer inte igenom en sköld så att det var ju trevligt. Då siktar jag på deras sköld och deras pilotsystem istället eftersom de ändå inte kan göra någon skada till mig. Så nu kan de inte fly. Och jag väntar på att den här ska laddas så att de dör förhoppningsvis. Om jag inte missar. Alla tre träffar och jag vann. 26 scrap, ja du ser. Det var värt det. Och vad var det jag tänkte? Jo, jag tror det var Nico. Han levelade upp i... Nej, var det... Jag tyckte det var någon som levelade upp i sköldar. Det måste ju vara... Det måste ju vara Simon då. Ja. Hur som helst. Ah, jag får sockerdricka i foten. Ja, jag vet inte om ni förstår vad jag menar. Min fot somnar kan man också säga. Okej, här har vi en butik. Den säljer en pikebeam. Det är ganska trevligt vapen. Den vill jag nästan ha. Jag vill också laga. Men jag kan ju göra så att jag köper en pikebeam. Typ sådär. Då måste jag uppgradera mitt vapensystem. För som ni ser har den bara tre möjligheter att ge kraft till tre stycken. Men då kan man uppgradera den. Då behöver jag ju två alltså för att kunna köra alla tre vapen. Så jag får ha den där sådär för tillfället. Jag kanske ska laga skeppet när jag ändå är här. Store, fix all. Kan köpa en teleporter, en cloak eller en drone, men jag har inte råd med det. Så vi får ta det senare när jag hittar ett annat, en annan butik. Jag kör nog här. Jag kan ju alltid ta mig hit till exit. Fast jag kör nog nästan... De är ju rätt nära så jag hoppar hit. Så kan jag få två nya val. Och hoppa dit om jag vill. Så gör vi. Så gör vi. Nu ska vi se. Bla bla bla. Det är någon som vill ha hjälp. Vi kan se om vi kan hjälpa. Bla bla bla. Vi kan försöka acceptera någonting. Och få en questmarker dit. Man kan hoppa därifrån dit. Ja, men då kanske man kan få... Hoppas den här questen går bättre än den andra. Vi kör dit. Dit, dit och dit. Vi kanske är inne med den också. För Nebulous gör så att skeppet saktas ner. Så då kommer det bara halvvägs så långt. Det är då att man, våra sensorer. De kan inte känna av att vi är där. Liksom, så de segar ner sig. Vi fick ett gratis vapen och 17 scrap. Utan anledning. Eller ja. Det var ju någon anledning men jag läste inte. Så shit happens. Okej. Iron Bomb. Det är alltså en så här teleporteringsgrej som går igenom alla sköldar, teleporterar in till olika system. Och då kan man alltså gå igenom och förstöra systemen utan att förstöra sköldarna, det är bra. Men jag vet inte om jag vill använda den, vi får se. Pipebeamen känns bättre. Jag kan få fem bränsle för två drone parts, vilket återigen är mycket bra. Jag använder inte drones, så att vi kör på.